Känslan när man går in till ett derby och går i tunneln upp mot planen och hör klacken där ute och hör att arenan är fylld, det är en magisk känsla och man blir bara sugen på att gå ut och köra järnet. Känslan när man går upp i trappuppgången där så hör man alla fans, det är bara ett eko liksom. Känslan för att gå in på planen när en derbymatch är obeskrivligt. Det är de största derby i Sverige. Det är en fantastisk atmosfär. Att spela i ett Stockholmsderby är speciellt. Att spela ett derby är fantastiskt. Man känner trycket ökar och man vet hur mycket det betyder för alla. Arenan kokar alltid på derbyn och vi får en otrolig extra energi av supporterna. Scoring in a derby is an amazing feeling. It's for the team, for the Jugend family. Det är sådana matcher man älskar att spela. Man vill vinna för fansen. De ger oss extra energi, så det är fantastiskt. Ert stöd betyder allt. Det är skillnad mellan 3 poäng och kanske ingenting.